Jag filmar inte. Livet som The Baners. Jag klipper The Baners och Madde formar The Baners. Man gör vad man kan. Alltså, kontrasternas mamma är här. Kom igen, älskling. Nu ska vi göra ordning. Vi ska åka till min vän Joel Kinnaman. Han bor här nere på Venice Beach. Hej! Hej! Nu är vi i Santa Monica. Vi har haft en hel dag med Joel. Ni fick inte se någonting, eller ni valde att inte filma. Det känns inte okej. Jag förstår att det skulle vara superintressant för er att se hans hem och hur han har det sådär. Men det får ni inte! Så det är out så. Of respect! När man är ute och går på Hollywood Boulevard och man får den här tilldelad till sig. Hur kom det sig att jag fick den här, inte du? Ja, men intressant. Ska vi? Nej, det ska vi inte. Det är bara 2 eller 3 avsnitt när jag sa att jag aldrig mer skulle göra det här. Nu är man här. Forever 21 i Los Angeles. Jag spyr på det här. Vi hörs sen. When in LA så får man ju hänga vid poolen och smygfilma Madde när hon selfiefilmar sig själv för en intervju med SVT. Superstar. Hej, mina 5 bästa träningstips för att komma igång. 1. Ja, ni ser. Mitt liv som kameraman. Shootalooloo. Det här är Lina, Maddes före detta thai-boxarkompis och numera UFC-proff. Har ni mött varandra? Nej, för nu åkte vi till Thailand tillsammans första gången. Vem hade vunnit? Vem som hade vunnit? Vem hade vunnit, frågar jag. MMA, det har vunnit. Har vi thai-boxning? Ja, men säg bara ja, varför? Nej, jag försöker tänka styrkor och svagheter och vilket som liksom väger över, men det är nog ganska mycket med dagsform att göra. Fast jag hade clinchat så mycket jag kunde. Fast jag uppfattar ändå att du har ganska, alltså det skiljer ganska mycket på ditt sämsta och ditt bästa. Absolut. Jag kommer ihåg när Madde mötte Anna Willberg på EM. Det var en jävla bra match. Jag blev faktiskt intervjuad i morse av SVT och då frågade de så här, vilket som är mitt bästa minne typ. Och det är faktiskt det EM:et och inte för att så här, det är bara ett EM-guld utan för att jag fick möta alla de svåra. Liksom. Då sa Madde, jag tycker vi aldrig ska möta varandra, du och jag. Kan vi inte bestämma det? Kan du ha det? Ja, men det var ju bara för att jag ville vara kompis, tror jag ville behålla det. Det är svårt när man möter varandra. Har vi någonting att säga om vårt träningspass? Alla som dör, vad inte är det att rinna så svett och sånt. Starka grejer! Är ni med? Ja, nu kommer bilden då, förlåt. Hej. Lite behind the scenes här. Jag har precis nästan börjat gråta för att jag gjorde en skulle göra en intervju till SVT, eller jag gjort intervjun men jag skulle skicka liksom en videoklippsvariant och fick inte det till att bli bra och ville aldrig mer stå framför en kamera. Igår började jag gråta för att det inte fanns plats kvar i min hjärna efter att jag hade gjort en intervju, pratat med min agent och sen fått massa nya intervjuer. Så... Ja, men så. Jag tänker att jag inte tycker att det här är jobbigt, men det gör jag uppenbarligen för att jag vill ju göra det bra, såklart.
Ja, men typ så. Och nu ska jag gå och möta upp en amerikansk journalist. Och vi ska göra intervjun samtidigt som vi hajkar. Av någon anledning. Men ja, det var det. Puss. Nu är vi Griffith Park. Hajkar upp till toppen för att besöka. Ja, jävla observatoriegrej. Madde trodde att det var ett krematorium. Det som händer bakom oss nu är att Madde gör en intervju med någon så superstor journalist och för någon jätteflashy tidning liksom. Det är tydligen superhäftigt det hon gör, men vad vet jag, en annan får ju gå här i förväg och filma sig själv. Kolla Maddes reaktioner. It should be a lot of snakes here, right? Nej. Nu är vi uppe på toppen. Här någonstans. Finns Maddes framtid. Där typ. Hollywood-skylten. Hollywood. Den pekar ju där. Kolla då. Professional. Cool. Som vanligt på våra resor bestiger vi berg. Kiklas. Har du rest upp då? Nej. Varför? Rest upp då? Vågar du inte visa brösten, älskling? Va? Vågar du inte visa tuttisarna? Va? Visa kuken. Mm. Jag skojar. Säg till när jag är jobbig. Nu. För igår. För om jag slår dig så blir det krig på riktigt. Bara för att du är svag och inte kan slås. Nej, det är för att du... Jag filmar inte. Hej då! Tack för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera och klicka här. Och titta på nästa klipp här. Där. Hej då!